Och nu lär du starta den, nu vill vloggen höra vad du har köpt. Vill vloggen höra? Håll i den där. Alltså det är så jävla CP. Vad är det där? Panenkori. Jag måste panenkori där. Nu. Shotgun för Benny. Jag är gift medans jag är han som aldrig någonsin kommit. Tjo bre. Okej. Ni vet inte vad som händer nu, ni får se. Ja, vi får se. Det här blir spännande. Ni kanske redan vet med tanke på vad video kommer heta, men ja, just det. Sanningen. Jag har precis kommit hem från en videospelning som ni kommer få se, en dokumentär vi kommer göra. Okay. Oj, dyrare till och med. Nej, men ja, men det får bli lite dyrare, men kolla här, det här är det jag överväger. Kolla här, den här bilen, den är panoramatak är skitnice. Men kolla här. Ser du det här? Alltså där, den, du ser den här massa liksom så här. Ja. Den här ser ju jävligt sliten ut. Sen om man kollar här på, alltså kolla på. Fan vad fult med rött. Ja, jag tycker kolla så du ser stolarna verkar helt. Ja. Sen så här, det här reagerade jag också på. Det var den här vi kollade på först, mest för den här panoramataket. Men du ser stolarna här, kolla här. Ja, jag ser helt. Ja, men den här är den andra, den här vi ska åka och kolla på nu. Jag vill ju ha den med V8-motor för måste jag ha skönt muller, bror. Det finns V6 och V8, ja. Den här, men jag tyckte jag är lite för dyr. Då skulle vi åka hela vägen till Göteborg också. Jag tyckte det var alldeles för långt. Ja. Det är annanstans då. Ni får inte se vad som händer. Och nu lär du starta den. Nu vill vloggen höra vad du har köpt. Vill vloggen höra? Vloggen vill höra vad Birken har dammat för någonting. Gissa bilen innan ni ser. Ja, det här är bättre ljud än min på ett annat sätt, eller vad man ska säga. Okej, nu dammar vi. Är du nöjd eller? Nej, som in i helvete. Det är så. Birken är glad. Birken är glad, alla är glada. Ja, en gång skulle jag glad, hörni. Ja, det där måste ni likea. Det där händer. Det där händer inte. En fet like och för den här bilen, för att ni kommer se jag och Ludde. Vad ska ni se? Vi ska jappa i bilen. Där ser ni, Birke är glad, helvete. Jag har aldrig sett Birke så glad hela mitt liv. Ni vet ju hur fan tjurig han brukar vara. Nej, nu. Jag fick agera farsa. Jag fick ta alla jävla vinterdäck. Men det är... Oj. Nu ska vi äta mat. Jag är hungrig så fan. Kom, du måste sätta dig i bil lite. Du får trycka lite så att jag filmar. Okej. Okay. Håller Birk på att prata med sina päron igen. Och vi ska in äta på en pizzeria. Vi var tipsade av han som jobbar på bilverkstaden. Så nu ska vi damma. Bjud inte Birk med nu så jag har kört han till Stockholm. Då vet jag inte vad. Största snål i hoppen. Då kan han precis köpt en bil. Men han ska fan kunna bjuda på lite pizza ändå. Jävla sosse. Oj. Han bjöd. Jag fick honom att bjuda. Löste fint. Vem bjöd? Jag, igen. Japp. För... Som tack för hjälpen. Jag vet, ja. Jag säger bara. Ja. Vissa har det bättre, vissa har det sämre. Två portioner för Birk som vanligt. Nej, men det är din. Okej, pizzan är faktiskt min. Eller? Nej, den är faktiskt min. Jag tog faktiskt två helt ärligt. Åh, fy fan. Halva kvar, så spara. Oj. Börna lite då. Kommer med på YouTube. Helvete vad högt det låter. Där är Birks bil. Nej, nu måste vi hem fan. Nu är det klart. Jag följer efter dig. Du får sätta på GPS. Jag måste tanka också. Ja, just det. Där borta! Jävla grabbar. Fy fan. Trevligt folk på pizzerian. Jävligt sköna grabbar som kom fram och snacka. Några som åkte epa, några som hade kommit från jobbet. Och någon som bara satt där och käkade när vi kom. Kul. Nu blir det hem till Sala. Får se vad som händer. Ingen aning vad, men det är fredag klockan 8. Vad fan som helst kan hända. Det här var häftigt, helt ärligt. För det första hämtade jag Britta i Båstad. Båstad, eller hur? Ja. Visst heter det så? Ja. Och vi åkte till Enköping och sen hemåt mot Sala. Och så bara, jag tänkte brinner där framme. Vad fan händer? Så åker vi fram och kollar lite. Så är det en bil som brinner så in i helvete. Jag har clips från Snap. Jag la upp på Snap, jag glömde filma det. Och nej, det var inte så att jag filmade istället för ringa 112, utan ambulansen var där också. Eller det är lös blå lampor och de sprutade ju fan sådana skum på elden. Fan, det heter. Så det var folk på plats liksom. Det var inte så att jag sket i
Fast också du, du måste ringa 112. Ja, men jag trodde inte det var någon. Nej, ja, skitsamma. Så det var värsta bilbranden, det var bara det jag ville säga. Så nu får vi ta en omväg på typ en halvtimme hem till Sala. För att jag vet inte hur länge man fick stå där och vänta. Så jag vände om och sen kör mot hela skithålet som heter Heby för att sen komma hem. Okej, hörni, det är någon dag senare nu. Jag vill bara flika in. Alltså den här vloggen, det kommer bli, det är långt kvar på det. Men det kommer bara bli så här. Massa olika highlights, för jag vet inte exakt så här. Det är ingen planerad video här liksom. Det här, vi får se lite var vi hamnar. Men, alltså, när vi kom hem, jag skjutsade hem Britta och sen åkte jag hem. Och sen skickade en polare till mig, Frank, en video. Och Birk, det första som hände när han kom hem till Sala är att han får en böter. Så 1000 spänn böter för han stod och varvade bilen i lilla Sala. Birk, han är tuff. Han är cool. Jag lade upp det på TikTok när han var på For You direkt, så det var skitkul tycker jag. Så vad det jag ville säga, det är hittills mycket som hänt nu. Det har varit bilbränder, det har varit nytt bilköp och det har varit böter av polisen. Och förhoppningsvis händer mycket mer. Liten update på mitt hår också, det börjar växa nu. Som du ser. Och jag har plockat lite hår, gjorde jag förut. Så att det är liksom inget hår kvar nu. Alltså nedanför mitt vanliga hår. Mitt vanliga hår börjar precis här. Och det är där jag har liksom. Så att det blir bra. Det kommer och går, eller det kommer. Och det kommer och går, det kommer. Hej. Hej. Nu är jag hundvakt tydligen. En dag senare. Vad fan vi skittar på, det vet jag inte. Vad gör du? Vad gör du grabben? Jo. Ja, jag har inte så mycket att säga. Jag ville bara säga att jag är hundvakt nu. Dålig update. Sen ska jag ut och springa. Jag ska börja träna ordentligt nu. Eller kondition, för att fotbollen måste jag ta tag i mer. Och det är snart inomhusfotboll. Så jag behöver fan orka springa. Vad tycker du vi ska göra, Aston? Har någon idé eller? Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Vad tycker du vi ska göra? Kram er! Smör, det var gott det. Jag hoppas inte det är farligt att mata hund med smör, men det tror jag inte. Oj, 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 vad gott det där var. Såja. Slickar vi rent också. Jajamän. Okej, damer och herrar, det blir dags för gympass med Salas näst största influencer. Här är min bror på Instagram. Jag vill bara visa er. Fast nu ser man fan ingenting. Jag har nya brallor från MyProtein. Det kom paket idag. Och de här, alltså jag lovar. Och alla möjliga byxor jag har från MyProtein tror jag fan det här är mina favoriter nu, helt ärligt. Jag brukar inte så att promota enstaka plagg. Jag kör ju lite allt möjligt. Men de här brallorna. Så sitter de tight här nere. Med någon så här spänna här ner till liksom. Så de sitter tight nere vid anklarna. Jag vet inte vad det heter på svenska. Loose fit heter det väl. Perfekt material för er boys som lider av grov rövsvett som jag. Det syns inte alls i de här, för det är sånt material. Så de är fett nice. Och nu ska jag och Max dra gymma. Push på schemat. Let's fucking go. Okay. 45-orna. 28 reps. Sen jag har vilat sen håret. Jag har ju inte gymmat så länge nu. Jag klarar fan knappt 5 på 40. Men muskelminne, det är fan guld. För att det går tillbaks fort. Nu är det 8 på 45. Jag skulle kunna öka till 47,5. Men jag har fortsatt med 8 idag. Så jag ökar nästa pass. Max han vet vad som gäller. Nu är det inte att komma. Jag har fått hem nya restring-smaken. Den är grön. Det kan vara väldigt intressant. Det kan vara kul att se. Här har vi den. Jag ska testa det, men jag ska käka lite först. Nu blir det lite dammning först. Här har vi kycklingtacos med vanliga chips. För jag hade inga tacochips. Men det går nog bra ändå. Så den här blir nog jävligt fin. Sen börjar jag kolla på lite Hunger Games. Jag har precis börjat kolla på allt sånt där skit. Så nu ska jag kolla klart på sista. Vi ska ta en tugga på den här och se hur det blir med riktiga chips på. Skönt gympass i alla fall.
Det går lika bra med vanliga chips, man måste inte ha taco chips. Helvete vad gott. Okej, nu jävlar, fast vi skiter. Alltså det här är vloggen, vi ska göra en review på telefon. Oj. Det är de vi ska titta åt. Ni får bara vara med lite på sidan. Okej, då damer och herrar, nu kör vi. Fin besök av Birken. Vi ska göra en review på nya clean drinken. Ingen aning om vad det är för smak, den är grön. Ja, jag har ingen aning. Vi ser vad som händer. Lite fruktig kanske får man lukta. Vad fan kan det där vara? Lime hållet. Det luktar så här, vad heter det? Eukalyptus. Det där är ett så svårt ord för mig. Ja, jag fattar att du inte skulle förstå det. Äpple, eukalyptus, någonting. Okej, okay. Nu är det som vinprov. Typ mint, eukalyptus, jag vet inte. Jag skålar, skitsamma. Vad fan smakar? Vänta. Den var god, det var den. Den smakar inte som den luktar. Nej. Den smakar typ Sprite med jag lime. Lime Sprite smak typ. Det var bra, det var bra. Det är en nyttig smak, det är som när man har, vad heter det... Ja men det känns som en lime sprite-dryck som... Fast det är liksom, med, vad ska man säga, sportaktigt. Ja, som, sport. Som, alltså liksom som en sån där dricka brukar smaka typ. Som en sportdryck, ja. Exakt. Plus att det är kolsyr också. Den var jävligt god då, den här. Jag tyckte den var nice också. Men det alltså, ni som undrar också, alltså jag vet inte smaken. Jag vet inte ens vad den första, alltså den vanliga, eller vad den vanliga, men första smaken. Jag vet inte ens vad det är för smak på liksom rest. De har inte sagt det till mig. Och den här var riktigt god. Kan man få lite mer? Okej, helt ärligt. Den var god. Alltså, men jag vet inte vad den smakar. Det här är bra för dig också. Du kan ju dricka sånt här. Ja. Birka har ju såna jävla magproblem. Alla, vad är det? Gluten och laktos och vad fan är det med? Vad är det? BCA, det är det vi inte kan dricka. Och det är inte den här, eller vad det var. Nej, känslig mage bara. Ja, jag tål allt, men känslig bara. Okej, den var helt klart godkänd. Jag tror fortfarande den andra är min favorit. Men jag tror, alltså den här var jättegod. Jag tyckte den här var mycket godare. Aha. Det tyckte jag personligen. Ja. Jag tyckte den var riktigt god. Ska du byta flak då? När jag får sånt här kan du få. Absolut. Nej, jag tyckte den var god alltså. Det smakar lime i eukalyptus, men det är jättekort smak. Alltså den är kort och intensiv och sen så går den över till så här Sprite typ. Alltså det är så här, men det... du får en kick liksom fort av smaken och sen så bara går det över till typ Sprite. Jag tänker på en sportdricka typ jag dricker. Om det är Powerade. Fast det är den vita Poweraden. Fast alltså jag tycker fortfarande det är mer alltså Sprite sportdryck. Det är som om man skulle göra Sprite lime till en sportdryck typ. Ja, jag tror inte den skulle, jag tror det skulle smaka mer något grönfrukthåll. Ja, men den luktar, alltså den luktar. Det luktar eukalyptus, de som vet det. Du vet tuggummin, eukalyptus tuggummin. Ja, det luktar vet typ det. Som dem. Ja. Det smakar inte som den, det smakar liksom... Nej, den var helt klart godkänt i alla fall. Det var den. Då vet ni redan om det här. Och då, det ska finnas på ICA alla möjliga rest. Men finns det inte på ICA så kan man säga till alltså personalen. Det sa de. Jag hade möte med rest för en dag sedan. De sa det att har inte folk den på ICA, ber dem säga till liksom sin ICA-varuhandlare eller fan det heter. Så då kan de ta in den om många önskar det liksom. Så se till de som jobbar på ICA, ta in rest för helvete. Så jag är inte blyga. Exakt. Man kan väl beställa rest online också? Ja, det kan man också göra om man vill ha ett flak. Ja, men det är inte alla som vill kanske köpa ett helt flak. Så se till er att ICA och plocka hem lite. Ja. Jalla. Den var bra. Kevin har kommit hem efter typ en vecka. Vi ska åka hem och träffa Lukas nu. Och Lukas och Kevin har inte träffats på typ 2 månader. Kevin kommer snart lämna oss. Varför tänker jag inte säga? Åh, oh, vad fan är det? Just det, du har ju av. Åh, kärleksbåret efter 3 månader! Jag måste jävla ont i min kropp. Jalla brorsan! Mina bröder! Min blodsbror! Du vet inte! Men hur trycker du i stjärten? Vad gör du? Fan, kom så ser du sitta och plugga. Shit, han pluggat häntan va? Fick du inte okänt? Jag har inte häntan. Ajajaj! Där lever du vill leva va? Eller vad är det de säger på TikTok eller på Netflix-serien? Ja men alltså jag säger... Du vill leva det här livet va? Men just den här kursen sug, det är bara matte. Jo tjejer, ni som tjejer som tittar, nu har Lukas faktiskt skaffat tjej. Så att nu är det ingen mening att vi skriver till honom längre. Så nu har han skaffat tjej på riktigt. Så nu är det faktiskt ingen mening att ni hör av er till Lukas längre. För nu har han tjej på riktigt. Är det tillsammans? Men jag och Kevin är fortfarande singlar i alla fall. Alltså det där, jag säger, Kevin, det lilla f***en du tar med här. Nya dojer också, de har inte visat tror jag. För sköna. Det känns overkligt att se dig. Det är tillsammans. Det känns overkligt. Har du skaffat nya dojer? Ja. Eller är det dess? Nej, det är Kevin. Det är mina faktiskt. Han är blivit rik nu när han redigerat alla, han tjänar pengar nu. I don't believe it. All your reasons, I love for you, so there you go, can't make white but I hope, I never find a one to say I'm sorry. Du fan, what? Ah, du är så sad! Du sjunger i tonen! Let her go. Cause you only need a light when, need a light when burning low, only miss the sun when it starts to snow. Get it! I understand.
dentist in the dark. Dentist in the dark? And I'm the dark. Jag var stel, dentist in the dark, jag är rädd för tandläkare i mörkret. Farsan har varit och gymmat och vi ska festa. Man ser inte där. Har du? Nej. Inte byxorna heller? Nej. Nej, då filmar vi inte på Vilma, hon har ingen gymgrej. Oj, oj, vad tar du nu då? Kreatin. Från? My protein. Här har vi. Vänta, vi ingen fokus. Så. Syran ska bli... Oj, oj, oj. Det är bra, Vilma. Här också. Syran kan. Ni kan också. Vi ska äta med oss pappa nu tillsammans. Jag sitter vid bordet helt ensam. Hej! Jag satt nyss också! Lukas satt nyss ensam och åt en taco, sen sitter jag ensam och äter tacos. Kevin och Lukas har på fyra gånger mat. Pappa är iväg någonstans och syren är iväg någonstans. Vi skulle ha en familjemiddag hemma hos pappa. Imorgon kommer vi sitta hemma hos mamma. Uppdukad, alla på bordet, noggrant och sitta och käka tillsammans. Men här hemma är inte lika noga. Men det är ju ingen som har dött av det. Man får i sig maten ändå. Ja. Vilken jävla tjockis det blir, filmen inte ens på mig. Snappe som Ludde skickar mest, vet du det? Ja, men han har ju skickat sådana här hela tiden. Vadå? Ja, den här bilden på Lukas ansikte. Utklippt ut. Ja, du är fet den här. Det var en dålig vinkel. Nej, han ser ut så. Nej. Helt uppblåst, sprängd i ansikte. Ja, men så mycket är inte nu. Nej, det är inte. Vi får missa vinklar. Ja, men det är när du har tryckt i det 18 sidor. Ja, men jag har alltid varit runt om ansiktet. Ja. Vad ska jag göra? Jag hade tyckt att du... Men jag den bilden. Ja. Ja. Alltså, du är alltid fin i mina ögon, Lukas. Tack så mycket. Varför syns det? Nu stänger vi av allt kantet som är på kameran. Nu ska vi ha familjemiddag. Plus thailändaren som vi adopterar. Kolla här! Kolla näsan. Ja! Många gummor hur det är. Kommer börja blöda käppen. Kolla. Rev den med den där. Nej, jag håller den där käften och sen... Och sen smällar till mig. Jaha. Jaha, gör så här. Jag vet inte vad som... Han fastnar hans tandkötten. Hur sa du att du gjorde? Gjorde så här. Och jag håller den i käften. Hur fan gör du då? Du slår mig. Det blir töjare alltså. Lukas fattigast av alla här, sen går han ändå ut med PJ. Då har vi någon som måste... för den är ju så dyr. Ja, 3000 säkert. Min tröja kostar 300 kanske. Mm. Men, jag har också en tröja, den här kostar 150. Någonting du vill. Och fattig alltså, jag köpte väl den här när jag jobbade, din jävla pappatöjare. Inga såna där ord. Inte på YouTube, hallå. Det är barn som kollar, vad säger du? Och du reagerar. Woho! Jag skojar, fuck det här. Här har vi någon som inte ser taggad ser ut så. Jag ska sova. Jag tar den här bilen alltså. Ja, du får ratta Audi. Nästa gång du sätter dig bakom en Audi, då kommer det stå RS här. På ratten. Måste du rätt? Här jobbar vi. Hej, jag skulle vilja ha en grogg. Bro, sätt dig. Vad vill du ha? En syrlig grogg skulle jag vilja ha. En syrlig? Ja. Ja, är det här ändå du har att blanda med? Har du ingen saft? Nej. Har du ingen? Är det här ändå du har? Ja, men Fanta har jag. Det är inte så jävla kul. Men ge mig lite Fanta. Ja, det är den. Ja, okej. Okej, du ska få en syrlig. Jag skulle vilja ha en syrlig grogg, tack. Och sen en shot. Går du att få, eller? Säg less. Oj, okej. En syrlig. En syrlig skulle jag vilja ha. En syrlig. Vi tar väl en fyra sån här. Stopp då, för fan. Shh. Sen, vill du ha lite syrlig, så här. Sen. Här. Jag glömde isen ska vara här. Vi måste ta lite mer. Det här. Så, du måste... Så, lite is i glas också, det är viktigt. Så. Ordentligt nu så det inte skvätter, Lukas. Jag pallar inte. Håll i den där. Alltså, ditt jävla sepe. Jag sa åt dig! Kolla på den här istället. Kolla, perfekt mätt. Ja, för du hällde ju ut hälften. Kolla, perfekt mätt. Jag behöver inte sälja in och Fanta. Du hällde ut hälften. Hälften kommer inte alls ut. Det ligger på golvet också. Det skvätter ju ordentligt. Nej. Jo, det gjorde det visst. Men nu ska vi se. Den här kommer så. Okej, är det här en syrlig eller? Ja, den här är lite syrlig. Okej, ska vi äta den luktar riktigt jävla starkt. Ja. Jag tror den är riktigt jävla stark också. Ska vi ha det?
Han var lite stark eller? Den var inte god någonstans. Den var skitäcklig. Ja, den var lite kylig. Det är kylig. Det här kommer vara tuff att jobba i sig, men den är low kill i alla fall. Det kan vara kul alltså. Alltså Kevin har saknat Lukas så mycket. Kan ni någon gång berätta vad som hände i Rådås? Kan ni bara säga det? Ni kommer aldrig få veta vad som hände i Rådås. Det kommer aldrig få veta. Nu är det dags för fest hos Birken och sen utgång i Västerås. Jajamän. Åh, tack älskling. Säg hej till vloggen. Tja vloggen, what's up? Där kommer vi gå sönder. Där kommer vi gå sönder. Filmar du? Nej, men jag vill ha en till påse. Där kommer inte gå. Jo, det är klart. Kevin, kan du hjälpa mig eller? Vad ska jag göra? Tror du det går? Håll under också. Det är dubbla plastpåsar, det måste ju. Håll under också. Fast här, kolla. Ska du sova på hotell? Måste jag ha tandborste? Nej. Just det, mina linser. Nej. Men... Handskenor, linser. Hallå din lilla svenne jävel. Hej walla, kallar du mig sådär en gång till? Hej, största svennen mannen walla. Hej Frank! Slash Kevin. Det är Kevin! Nej, det var tyvärr Kevin, men hej Frank. Jaha, är det Kevin? Hey. Ja, Kevin, du och jag och sen du på alla fyra. Walla din svenne mannen. Frank, du ska med! Frank ska med! Vad säger du då? Frank ska med! Ska du med eller? Mig, Lukas, Kevin... Birk, Chris. Birk och Chris. Då får vi dela två och två. Men vadå snälla, jag och Kevin kommer ändå sova uppe på varandra. Ja Frank, du får plats i vårt rum. Ja, du kan få plats. Eller, och då sover jag med Birk och Chris då, så Frank sover med. Ja, jag blir med inte. Ja, det blir. Så länge sen. Jag visste att du skulle ta en timma på dig, så jag sitter på en mytisbyxor. Hej Birk! Hej Kevin! Aj! Oj, oj, köttfärs i högsta hugg, va? Klart. Vad blir det då? Det går ju ut fort i åkrahallen, alltså. Men vad blir det för mat? Ingenting, jag har ätit. Bara köttfärs? Nej. Eller är det lådor? Lådor. Aj, Birke står och milpreppar på förkröket. Vem fan är som Birk? Okej, Birkes lägenhet just nu. Soffan på plats, sovrummet, den kolla brudar, gaming setup, kontor, jävligt stökigt men det är väl nog bra. Ja, har vi Krizza, direkt från Rådås. Birk. 300 kronor var, jag fixar resten på hotell. Va? Jag fixar resten. Vad menar du? Jag fattar inte. Du och Chris swishar mig 300, jag betalar resten. Vad kostar det? 1 och 5, 1 och 4. Okej då, jävla. 300 var, jag bokar direkt, okej? Okay? Swisha! Jag har lite chagg alltså. Okej, okay, bra. Bror, swisha! Jag orkar inte lite. Swisha den lilla nas! Ja. Så ja, fixa hotell, så vi fixar. Ja just det, vi glömde säga det i vloggen. Det här är Rådås reunion, det var vi fem som var i Rådås. Och nu är vi tillsammans ikväll. Det är sån här relation man ska ha med sin redigerare! Era mamma k***are! Kolla. Hallå. Kolla. Vad är det där? Tajpinna? Panenkori! Tajpinnarna! Tastunga! Var fitte pinnar ifrån? Okej, damer och herrar, rullar mot Västerås just nu. Jag vet inte fan vad Birke. Aj! Aj!
Mina pinnar. Nej, men nu rullar vi mot Västerås. Vi ska in på hotell. Vi får se vad som händer. Sen ska vi ut ikväll på publik i Västerås. Ludde bjuder inte för videon. Jag bjuder väl alla tydligen. Det är väl som vanligt. Nej, för fan. Han bjuder inte ens. Han är skitsnål. Du har pengar själv, Birk. Nej. Jo, det har du. Nej, jag uteligger enligt alla följare, så jag fortsätter på det spåret. Ja, just det. De kommer se åt oss. Knäpp efter. Knäpp efter biljetterna. Knäpp efter biljetterna. Efter biljetterna, Birk. Den enda burken. Där sitter de som är tillsammans. Det här är varför jag sa till dig. Vad menar jag? Hallå, filma inte massa onödiga clips nu. Ja, Lukas, han chillar Västerås. Hon är helt fucking, hon har psykos. Ey, vi ska ut på publik ikväll. Lukas, han är inte singel för ikväll, ey. Han har, som sagt, vi sa, hon är inte som alla andra. Men vi ska ändå ut ikväll. Vad som händer ikväll, ingen vet, jalla, hej. Ja, men jag tappar bort, jag kan inte rimma alltså. Jag tappar det alltså. Ja, vi ska till Västerås. Nej, inte till Borås. Borås är fucking sjukt. Alla där är deli. Vi ska spränga ikväll. Jalla, Helmin. Helmin bror på Instagram. Han är Solas Jimmyflenser. Walla, säg till dem, bram. Ja. Ah. Jag hatar Ludvig för en timma till. Hörde du? Han hatar det. Ja, Birk. Nu är vi i Västerås, damer och herrar. Nu ska vi checka in på hotellet. Vi går an med stadiga steg efter all rap battle. Jag mot Birk. Jag tycker att jag vann, men Birk har några sköna bars också. Så det ska jag inte ljuga om. Chris är bäst, men... Du gjorde ditt bästa. Jag vann över Birk. Du vann över Birk. Mellan oss. Mellan dig och mig och kameran. Men du hade mer punchlines än honom. En Birk. Ja. Men jag tycker att ni var lika bra. Alltså, gärna innan ni rappade. Alla, ingen... Såhär onödig material nu alltså. Det är det enda Kevin tycker på. Filmen jag orkar inte redigera massa onödig material. Ja. Oj, oj, oj. Då hamnar vi ute i Västerås. Birk, vad hände? Vodka Red Bull tävling. Okej, sist vi hade en Vodka Red Bull tävling, då hade Birk dem i Rådhus. Nej, jag tror Birk vinner. Aj, aj, aj! Birk vinner! Det händer fan alltid någonting för Birk alltså. Nu vart han utskickad igår. Jag tror ingen filmar runting. Fan, det hade varit kul, det borde vi gjort. Birk var utskickad igår. Han stod och lallade med någon grabb. Alltså på skämt bara. Sen trodde vakten att de var seriösa. Så försökte Birk förklara att de inte var seriösa. Stod han och vred i Birks arm och så kastade de ut honom. De gick fan tre personer tog tag. Tre? De var fan åtta vakter. Va? Det var fan åtta vakter. Var det? Nej! Vadå åtta? De måste döda alla vakter på klubben. Ja, alla kom ju. Ja. Jag fattar ingenting. Det var skämt. Ja, vi ska höra Birks reaktion på det. Han var så, alltså Birk var så arg. Alltså det har aldrig sett Birk så arg hela livet. Klockan var kanske tre, så det var inte liksom att hela kvällen förstördes för att vi skulle typ ändå dra då. Men ja, det var lite synd. Så nu, det hänt mycket i den här videon. Han har köpt en bil, han har fått böter och en polis. Han blev utskickad skönt från klubben. Det är Birken, de här. Vem såg då? Vad gjorde du nu? Visa kameran, vad du gjorde istället där. Jag såg som polare. Ja, polare va? Ja, tåget hem var fullbokat. Så nu ska vi chilla i Västerås en timme. Kevin, det var så många brudar. Det var en brud som var riktigt snygg som du dansade med. Hon kollade på mig hela tiden. Åh! Vad ska jag säga? Ludde, jag undrar på sen. Han pratar och han filmar, idiot. Ja, just det. Nu är vi på väg till Västerås då med det här. Vi har planerat att åka in till Jump i typ... Det är fan ett par månader. Jump. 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 Kan du engelska? Jump around. Jump. Jump. Birk, vi skiljer på price och price. Okej, Circle K, man. Vi ska till Jump i Västerås och ha jättekul tillsammans med pojkar nu. Så att det blir skoj. Jag tror Chris är taggad i alla fall. Jag är skittaggad. Birk vet du fan, Filip vet du fan, för Kevin vet du fan. Låt allt dabba bara. Men jag är också taggad. Bro, vi ska hoppa runt som jag vet inte vad, bro. Ja, det ska bli kul. Så ni får följa med på det.
Det blir skoj. Vi försöker göra. Ah, jag sträckte armen, vänta. Det är bra, stabila 95 kilos pjäsar bak. Men varför stänker du för? Vi frågade personalen om vi var äldst här. Hon bara, ja, förutom föräldrarna då, som hoppar med sina barn. Sen är det vi. Vi köpte, man var tvungen att ha såna här jävla strumpor. För snygga. Herregud, nu jävlar det här ska bli kul. Ja, det ska vi göra. Hur mycket ska du ha betalt, Kevin? Får filma en sekund. 5 lax svart. Okay. VD mot VD. Ja. Spring till andra sidan då. Nej, hoppa in. Nej, nej, nej. Det kommer ta så jävla lång tid. Tjockis. Sanningen har jag blivit av. Jag lagar bara. Åh, oh, jävlar. Jag smärker mig i ansiktet direkt. Du smärker mig i ansiktet. Jag fick ju fan ont. Jag bara, fuck är det där? Jag gick på kroppen, du fick ju ansiktet. Ja, men det är inte med fri. Kom igen nu, Birk. Du ska upp nu. Fucking ben. Kör du, man? Kör då. Vänta, nej men asså. Jävla säl. Väger ju för mycket. Nu. Knäna rakt in i väggen. Ja, men man blir ju rätt. Eller han slog i knäna så att... Okej. Kom igen nu, Filip. Vi stannar. Way. Jo, han orkar ju. Det är Christy. Nu är det bara du på. Jag skadade mitt ben, det är därför. Ben! Vad jävla! Jag var så jävla nöjd på mitt ben där, jag svär. Bara min familj! Kolla bort! Kom igen, Birre! En framåtvolt. Helt ärligt, Birke är mer atletisk än vad jag trodde. Det är positivt! Okej, okay, Birke är jävligt atletisk. Kom nu ska vi spela fotboll. Hallå, vi kör fotboll nu då. Nu är det fotboll med kidsen. Ingen av mina grabbar orkar vara med, men jag kör ändå. Det är kul. Fotboll är fan det bästa. Ska jag ställa upp den här då? Skjut inte på kameran då. Hoppa in grabbar. Kan vi byta plats? Nej! Vi stannade du när det var om mitten? Det ser ut som att det stannade till. I am the winner. Vad har du att säga? Men det är mitt ben, jag har dålig studs alltså. Oh. Det är min ursäkt. Vi pratar lite då. Kevin vann, vi kom sist. Ja, det var det. Vi håller det osagt. Filip mot Chris. Oh, sportsligt. Filip är bra på superskotten, bara så du vet Chris. Han får till dem fint. Oh jävlar, den här var bra. Nu är sista bollen, gubbar. Och Chris vinner! Kevin, det här ska du filma nu. Det här är höjdpunkten med hela videon. Nu är jag mot Birk. Vi ska hoppa, den som hoppar högst vinner. Batteriet blinkar. Okej, men det här måste vi köra. Kom igen då, Birk! Nej, jag missade ju! Va? Jadå! Alltså, vad fan! Jag sparkade i ryggen! Jag vann igen. Då är det viktigt. Åh, min rygg, seriöst. Det här gjorde det riktigt ont.
Tack så jättemycket för att du kollade på videon. Har du inte prenumererat än så får du jättegärna göra det. Du får jättegärna också kommentera vad du tyckte om videon. Såklart så får du ge en tumme upp också. Behöver du kosttillskott eller träningskläder eller träningstillbehör eller vad som helst? Kolla då in länken i beskrivningen så kommer du till myprotein.se. Och glöm inte att skriva in koden LUDSEMP om du köper någonting så får du en fet rabatt. Och är du törstig, gå till din närmaste affär och så klipper du en rest drink. Tack så jättemycket för att du kollade.